Hej Torsten Larsson! Ja, hej Maria! Kul att du var med här idag. Ja, tack för det. Hoppas det blir bra. Absolut. Du har ju varit med i KD sedan 1991 och sedan 2001 så är du ordförande i KD Vansbro. Och har haft lite olika uppdrag inom kommunen där, bland annat som KSO under en period, men nu sitter du med i kommunstyrelsen. Och jag tänkte vi skulle prata lite grann hur det är att vara kristdemokrat när man väger sina beslut. Det är bra. Var tar man sin utgångspunkt? Var börjar kristdemokratin någonstans? Ja, jag tycker att det börjar i människovärdet. Det är naturligtvis det grundläggande. Just att vi har med oss hela tiden alla människors lika, unika, okränkbara värde. Absoluta värde. Jätteviktigt att vi ser människan bakom de olika besluten. Ja, för det är ju inte ett system vi bygger, utan vi bygger ju ett samhälle för människor. Ja, precis. Men hur tar det sitt uttryck liksom rent konkret när man sitter och bollar beslut då? Man tittar ju på konsekvenser av olika frågor. När man funderar kring, då har det blivit ännu mer lyft fram det här med barnets perspektiv. Hur slår det här för barn? Men naturligtvis måste man ha med det i alla beslut. Rent allmänt. Vi hade ett litet försnack där du sa att det var liksom 5 stycken saker som du brukar lyfta när du tänker ideologi. Kan du berätta? Ja, alltså människovärdet är naturligtvis utgångspunkten. Det tar vi väl för givet, men det är ändå värt att upprepa. Sen är det så viktigt, och det tycker jag hänger ihop. Vi har ett förvaltarskap. Vi ska ta hand om vår jord, våra medmänniskor och djuren. Men vi ska också förvalta den ekonomi vi har. Att vi ser fram emot att vi inte ska lämna över kostnader till kommande generationer. Utan att vi bär våra egna kostnader. Det är också förvaltarskap. Det är både ekologiskt och socialt och ekonomiskt hållbarhet vi ska ha. Och då är ju just förvaltarskapet väldigt viktigt. Sen är det ju solidariteten. Det har ju väldigt mycket med människovärde att göra. Att vi måste vara en röst för dem som ingen röst har. Som det hette, tror jag, i en valbroschyr en gång. Vi måste ge röst till dem som inte har den rösten. Så solidaritet och förvaltarskap är jätteviktigt. Och sen så har vi ju den här ofullkomlighetstanken. Att vi försöker, men vi... Ibland gör vi misstag. Det får man leva med. Men sen har jag mitt lilla specialområde som är en av de här 5 som är subsidiaritetsprincipen. Detta om att beslut ska fattas på lägsta, möjliga, effektiva eller ändamålsenliga nivå. Och det där tycker jag, det har jag med mig generellt när man kommer till beslutsfattande i kommuner i mitt fall, i regioner också för den delen, men framförallt det jag sitter i kommun då och tänker på, är det här någonting vi ska besluta om överhuvudtaget i kommunstyrelsen? Eller för den delen om man sitter i en nämnd eller man är fullmäktige, är det en kommunal fråga överhuvudtaget? Det kanske är en riksfråga eller en regional fråga, eller också är det inte alls en politisk fråga, utan det här ska kanske enskilda personer och familjer själv sköta om. Så att vara lite vakthund där tycker jag är en bra kristdemokratisk egenskap. Att så att säga, vara en vakthund för att vi inte går in och klampar in och beslutar på områden som politiken inte ska lägga sig i överhuvudtaget. Det tycker jag är jätteviktigt. Och det är ju faktiskt inte ett ovanligt scenario att det kommer upp frågor i fullmäktige, antingen som faktiskt försöker ta makten ifrån enskilda och familjer, eller att man lyfter frågor som inte har där att göra, utan att det egentligen är rikspolitik. Precis, vi har haft en motion om vargfri kommun. Man har ju funderat kring, ska vi bygga murar runt kommunen då så att det inte kommer in några vargar, eller hur ska vi, har vi någon stängsel, eller hur ska vi göra?
Sen är det ju inte heller en kommunal fråga med rovdjurspolitiken. Det har ju varit en sån del. Men det finns också allt för mycket där man petar för mycket. Men det tycker jag framförallt är rikspolitiken som petar i familjernas vardag framförallt, som är väl en kärnfråga för kristdemokrater, att vi inte ska gå in och reglera och säga det att nu ska det vara förskola från 1 års ålder för alla, basta. Mm. Utan att vi ska ha en möjlighet till att flytta fokus från produktionen, vad vi ska tillhandahålla, till utgå från människorna och vad är det människorna behöver. Och man ska kunna ge förtroende för enskilda människor och familjer att själv fatta de besluten. Sen ska naturligtvis samhället solidariskt gå in och hjälpa till där det behövs och även tillhandahålla till exempel då barnomsorg på ett sätt som enskilda och familjer tycker behövs. Ja. Men det ska utgå ifrån människorna och familjen och inte från systemet. Mm. Nej, absolut. Och det har varit en hjärtefråga för mig som gjort att jag har engagerat mig i Kristdemokraterna. Just det här med familjernas rätt att kunna få bedöma och besluta själva. Och nu hör man ju ibland det här liksom att förskola ska vara väldigt tidigt för alla och det ska vara likadant. Det ska inte vara dagmammor. Och det är ju någonting som vi får fortsätta kämpa för. Alltså familjernas rätt att få besluta själva hur det ska se ut kring sina barn. Absolut. Jag tyckte det var intressant att höra också att du är ekonom som bakgrund. Att vi har väldigt mycket olika personer inom Kristdemokraterna som har kunskap inom olika områden och använder dem. Att liksom låter sin fulla potential också komma andra till del genom sitt politiska engagemang. Vill du prata lite grann mer om ekonomisk hållbarhet? Ja, först vill jag säga att det här att ha en professionell bakgrund, det är både en styrka som man kan använda men också en liten fara. För att jag har försökt vara väldigt noga att inte gå in och liksom argumentera mot de anställda ekonomerna. För de lägger fram sin undervisning så kan man liksom ifrågasätta detaljer i redovisning och sånt där. Men jag tycker det är viktigt att vi ska inte diskutera beslutsunderlagen. Mm. Det får man ta internt då i så fall, men inte i forum som styrelsemöten och så. Utan det får man i så fall ta internt till en ekonomichef till exempel då. Utan vi ska ju fatta beslut utifrån underlagen och inte diskutera om underlagen är rätt eller fel. Så det tror jag är en fara. Jag har ju mött lärare som sitter i en styrelse och blir vi liksom på något vis mer lärare än politiker. Mm. Och det finns för sjukvårdspersonal som blir lite för mycket sjukvårdspersonal och inte politiker. Sådana har jag mött och det är inte bra. Jag tror att det är viktigt att man håller rollerna så att man har den här politikerrollen. Mm. Men med det sagt så det är klart att det finns en fördel när man kan redovisa till exempel på gruppmöten vad har vi för underlag och kan förklara en del saker för andra medlemmar då, typ i sådana gruppmöten. Mm. Men sen är det naturligtvis så att jag tycker att under lång tid så har det ju varit, ja, får vi ihop budgeten så är väl det bra. Men man har inte tänkt liksom på att hur ska det här hålla på sikt. Och det här, ja men nu måste vi bara göra den här investeringen. Ja, då kan man ju liksom komma fram till att det finns det någon driftskalkyl? Ja, jo, men vi har råd, vi kan ta 20-30 miljoner där. Vi klarar investeringen. Ja. Och driftskalkyl för de som inte då är jätteinvolverade i det politiska, det är ju hur man ska driva det själva. Det man precis, att man alltså efterfrågar, använder man sån där term igen nu då, men som blir lite professionell kanske, men just det här att man måste ta reda på vad har verksamheten för kostnader, vad har verksamheten för intäkter, hur klarar man
ekonomin, finansieringen, när väl bygget, om man har byggt den där sporthallen eller vad det nu är för någonting som man bygger, att man klarar av det långsiktigt. Det tror jag är en sån där viktig sak att tänka på. Mm. Så det är väl en sak att liksom tänka lite längre. Sen finns det en annan sak som jag har märkt som många har problem med, och det har vi haft i Vansbro kommun också. Och det är sådana här projekt som man går in i. Det kan man ju tycka låter bra. Man har ett projekt på 2-3 år eller så där. Och så får man finansiering. Ja, så är det bra. Och då brukar jag ha den här ständiga frågan. Vad har ni för plan för vad som händer efter projekttiden? Ja. Det är ju så att då, går det dåligt så lägger man ju ner. Men går det bra, då vill man gärna fortsätta. Jaha, men vem ska stå för ekonomin då? Hur ska man finansiera det då? Mm. En annan sak som har varit lite bekymmer ibland med, det är statsbidrag. Jag är ju lite allergisk mot, det är jag inte ensam om, alla dessa specialdestinerade statsbidrag, inte minst inom skolans område. Jag har just nu ett uppdrag som ordförande i kommunstyrelsens utskott för utbildning och arbete. Vi har ju lagt ner nämnderna som många andra kommuner, så att kommunstyrelsen har ju hela kommunen nästan. Men där är det ju en uppsjö på statsbidrag. Och då söker man, det är bra, men samtidigt så får man alltid ställa sig frågan. Första frågan är, vill vi det här? Det är ju oftast en viss medfinansiering också. För kommunen måste vara med och betala också. Då har det varit lite för mycket att ibland så har man bara i förvaltningen sagt att nu kör vi. Nu tar vi det här. Och sen kommer det ibland tvärtom, säger förvaltningen att nej, det här orkar vi inte med. Så att det där äldreomsorgslyftet, det har vi inte, det kan inte vi göra. Vi har inga vikarier, så att vi kan inte ta det. Vi har för ont om personal. Jag menar, hallå, det där är ju inga beslut som förvaltningen ska, så att säga, avgöra vad vi ska satsa på i olika projekt och vilka statsbidrag vi ska nyttja. Så det har vi varit noga med och fört upp nu, att det där är faktiskt politiska beslut på vilka statsbidrag ska vi söka. Och sen att man har en tanke, vad händer efter? Ofta så är det ju väldigt kortsiktigt, så att man vet ju faktiskt inte mer än 1 år i taget eller 2. Så det är en sak som jag tror är viktig att skicka med också, att fundera kring vilka statsbidrag man ska söka och låt politiken vara med i detta och inte överlämna till förvaltningen, till tjänstemännen. Och även de här projekten, alltså vilka projekt ska vi gå in i och hur har vi tänkt oss livet efter projekten? Det tror jag liksom, om man lägger an det lite ekonomiskt, det är ju mer än ekonomi, det är ju själva verksamheterna bakom förstås som är det primära. Men för att få det hela fungera så måste man ha den ekonomiska ramen. Och då tror jag att som ekonom kan man skicka med, tänk på just de här aspekterna. Med långsiktigheten, och just som det finns ju väldigt många projekt som kan kännas viktiga och behjärtansvärda, men pengarna är ju begränsade och vi har ju kärnverksamhet som måste prioriteras, vård, skola och omsorg. Ja, lite grann att det här att man säger att men det här måste vi prioritera och det här måste vi prioritera. Ja, då säger jag ibland, vad ska vi prioritera bort då? Mm. För att varje gång man prioriterar någonting så har man ju ett begränsat utrymme för annat. Och det tror jag att man, det blir man väl lite ekonomiskt skadad av då, de möjligheterna. Men jag försöker att tänka på sådana saker. Att prioriterar vi, då måste man också vara beredd att prioritera bort någonting. Och vi vill inte prioritera bort kärnverksamheten, det får vi inte. Men vi är heller inte... liksom reducera, göra för mycket kostnadsreduceringar där det verkligen finns stora behov och där det är kommunala kärnverksamheter. Och har man med det här förvaltarskapstänket och
på den ekonomiska biten, då finns det ju lite utrymme till att faktiskt vara ofullkomlig. Och ibland riskera att fatta ett felaktigt beslut. Som du sa, man kanske går in i ett projekt som visar sig att det här inte var till nytta för vår kommun. Men om man då har planerat klokt på de andra delarna, så har man ju möjlighet att kunna säga att vi har testat och nu vet vi att vi ska inte göra på det här sättet. Och just det här, jag tänker också kopplingen mellan förvaltarskap och subsidiaritet. Så tillvida att vi ska se till att vi har alla de här hållbarheten, och nu pratar vi om ekonomi också då, att det fungerar, men att man får fundera kring det här med är det rätt nivå på besluten, men också i en kommun, vad är politiska beslut och vad ska förvaltningen, tjänstemännen besluta om, vad ska man delegera? Då finns det ju den här grundregeln att politiken ska alltid besluta om verksamhetens mål, inriktning, omfattning och kvalitet. Och så brukar jag, åtminstone i mindre kommuner, lägga till var utbudspunkter, alltså var ska man ha verksamhet också. Det är ju inte kanske i Stockholm och Göteborg samma sak som i en mindre kommun, alltså en liten skola. Det är en fullmäktig fråga i en liten kommun. Men det är det förmodligen inte i större kommuner. Och så det där i Region Dalarna har vi haft en diskussion om tandvårdsklinikers filialer. Ja, det låter ju som bagatell. Det hade man delegerat, men det blev ju överklagat. Och det, men det skulle nog politiken besluta om. För det berör ju mycket människor. Så därför så tror jag alltid att gör man så att säga strukturförändringar och förändringar i utbudspunkter, då ska politiken ta ansvar och ta de besluten. Och där har du ju liksom också kommit runt det som du börjar i, liksom, att man utgår från människovärdet, att våran politik utgår ifrån människors förhållande, och som representanter för de som bor i kommunen så ska vi ju också fatta de beslut som berör människor in på skinnet. Det blir ju jättekonstigt. Alltså, där kan jag känna att det skär sig rejält om man som politiker delegerar beslut i områden som är väldigt angelägna för befolkningen. Ja, men det går ju inte. Då måste man ju ta det beslut. Man ska ha ett bra underlag, man ska ha en bra dialog. Man kanske kommer fram till att de här filialtandvårdsklinikerna, de har inte den kvaliteten som man har om man åker en eller två mil till för att komma till en bättre tandvård. Eller den här skolan med 17 elever och 6 årskurser, det kanske inte var någon höjdare för eleverna pedagogiskt och så vidare. Och då har man en dialog kring det, men man kan inte delegera. Det tror jag är viktigt, att man så att säga har beslut på lägsta möjliga effektiva nivå, var någonstans beslut ska fattas, men också i en kommun. Vad är det löpande verksamheten? Ibland så går ju politiken in i rena detaljer också. Det ska man ju hålla sig ifrån. Men de övergripande frågorna och det som är viktigt för människan, och det som du säger Maria, utgångspunkten från vad människor är engagerade i. Det kan man inte göra till en fråga om vilket system som produktionsmässigt blir bäst att organisera. Nu organiserar vi uppifrån. Nej, men vi måste börja med där människorna är. Så då hänger ju ihop människovärde och förvaltarskap och subsidiaritet väldigt bra. Absolut. Torsten, det har gått en kvart nu. Jag har fått med mig jättemycket. Jag hoppas att alla som lyssnar på det här också känner att det har gett inspiration. Vi har mycket klokt folk ute i partiet och vi får dela med oss av varandras egenskaper och erfarenheter. Tack så hemskt mycket. Tack ska du ha.